Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Det är måndag idag och jag har suttit och jobbat hela förmiddagen och tänkte att nu jag slängde in mig till lunch och skyndade mig och tog en dusch och tänkte fräscha till mig lite granna. Ja, jag brukar inte måla mig så himla ofta, men ibland så får man ju feeling. Och när man får feeling och så öppnar man den här så bara, ja. Perfekt. Den här är alltså också med oss på semester. Inte använd, men den har varit med. Och det ser man. Så, att, så är det. Men vi har sagt måndag. Jag har verkligen bara suttit och glott rakt in i datorn hela förmiddagen. Och ja, mejlat, fixat och donat massa. Det är bokslut och grejer i företaget. Och sådär. Så att det har jag fixat med. Jag har mejlat andra. Jag har redigerat och ja, grejsat på med allt som måste göras. Så att nu tänkte jag att lunchen fick bli lite tid för att fixa ordning med lite grann. Jag lyxar till och med på med klänning med prickar på. Det känns som jag ska på, vad heter det? Det är typ såhär 50-tals. Disco, tänkte jag säga. Kanske inte disco, men det känns som typ så att dansa jitterbug eller någonting. Heter det? Nej, boogie-woogie. Det är den dansen de har ett så här gamla kläder på. Alltså typ prickigt och sådär. Ja, skitsamma. Ja. Kanske inte det jag brukar på måndag, men det var det så. Jag har också försökt få någon koll på mina läppar. Som ni vet så brände jag ju dem när vi var utomlands. Och jag köpte en läppsil med solskyddsfaktor i. Som faktiskt funkar. Jag är ju väldigt känslig på läpparna. De blir lätt. Eller många gånger när jag köpte, om jag köper en ny läppsil och så här på. Så får jag liksom i panik torka bort allting. För att jag tål inte allt. Och det är jättekonstigt egentligen, för jag är verkligen okänslig när det gäller sådana där saker. Jag har aldrig liksom varit, alltså behövt tänka mig för, om man säger så, utan ja, jag kan använda allt, jag tål allting. Både när det gäller liksom sådana saker och mat eller vad det nu är, nej, jag är inte känslig. Så alltså jag varit liksom, första gången så var jag verkligen brydd över att jag inte tålde den. Men idag jag är ledig från ICA men jobbar hemma som sagt. Och sen ska jag även iväg och städa. Det är måndag och det är stora städdagen. Jag har lagt upp det så. Alltså, skulle jag jobba varje dag liksom. Så, alltså. Det är egentligen upplagt på ett annat sätt, men eftersom det är bara jag som sköter städningen på de ställen det är, så kan jag lägga upp det lite som jag vill. Och då har jag lagt upp det så att jag kör det mesta på måndagar. Och då har jag mindre de andra dagarna istället. Istället för att dela upp det på 5 dagar, om man säger så. Tycker jag passar mig bättre i alla fall. Sen så är det liksom olika beroende på vem som städar och vad man har att göra för övrigt. Så ligger det till idag. Vi ska, ja, annars har vi inte så mycket för oss idag. Utan det är det som måndagar går ut på. Det jag också ska göra idag är att jag ska försöka baka. Jag har ju fått för mig att jag ska lära mig att baka chocolate chip
tjockis, heter det så. Men jag är väldigt kräsen på hur de ska se ut, hur de ska smaka och så där. Så att jag, nu har jag på mixtra med olika recept och hit och dit. Jag hittade ett recept och så gjorde jag de kakorna. Det har varit, nej men, kanske en 7 av 10. Och så gjorde jag ett annat recept i, var det igår, förrgår. De var liksom skit. Alltså de var goda, men de såg ut som, nej. Det var kanske en 2. 2 var för godheten, inte för utseendet. Så att jag ska testa mig vidare och se om jag kan få till de där perfekta kakorna. Till att börja med till Birks kalas. Han fyller år på torsdag. Så att någonting att bjuda på då är ju kanske schysst. Han har önskat sig tårta i alla fall, så det ska vi fixa, men inte idag. Men ska jag nu komma fram till det här perfekta, jag kommer inte hitta det perfekta receptet på torsdag såklart. Men bättre än det jag fick till i förrgår i alla fall måste jag kunna gå till. Så det ska jag faktiskt göra nu, att göra en deg. Alla ingredienser i, nu kör vi igång. Anledningen till att jag har plastfolie runt är för att det inte ska sprutta alla håll. Det ingår ju, alltså tillbehöret är ju en sån här sill, eller plastgrej runt om här. Men den har gått sönder så att jag måste beställa en ny. Så därför kör vi plastfolie runt, men det funkar det ju. Nu kör vi. Som ni såg så stoppade jag in de här i frysen en stund. Det är för att, vad är det för egentligen? Man vill liksom inte att de ska flytta ut för fort. Och att de blir så stora som liksom blir en kaka vid hela plåten. Utan tipset är ju att frysa liksom bollarna en stund innan. Och det här går ju att göra långt innan man vill det. Det spelar liksom ingen roll. Men frys dem så att de blir kalla. Nu ska jag lägga ut dem på plåten. Sen ska jag köra in dem i ugnen. Och hoppas på att det här är de som, de rätta liksom. Jag funderade på att göra korvstroganoff i lördags, men insåg att det var ganska tråkigt som lördagsmat. Så att, nu byggde vi måndagsmat istället. Och jag försöker att koka ris på plattan. Det är ju inte min liksom paradgrej att göra, om man säger så. Utan ja, det blir som det blir. Men jag blir ganska, alltså, ja, jag måste säga det själv, så har jag blivit ganska bra på att koka ris på plattan i alla fall. Jag hittar inte alla delar till våran, jag brukar koka den i mikron, men då ska man ju ha flera delar, jag hittar mig inte just nu, och den börjar bli lite liten för oss, så det räcker liksom inte, den är ju, jag vet inte hur många liter den är på, men den är för liten i alla fall, så att jag måste bara koka riset på
på spisen. Och jag vet att många utav er har tipsat om att köpa riskokare. Men vi har haft riskokare och jag tyckte bara att det var en onödig stor grej att förvara. Så att nu ska jag ha gett med den på att koka ris, det ska jag kunna. Jag är ändå över 40 liksom, så att det är väl läge kanske att lära sig det. Det här är klart. Tipset här är att jag har kört i en bas, en sån här såsmix i såsen, brunsås. Ni ser inte, ser jag ju till och med. Här ska jag visa. Jag har kört in en brunsås. Nu hade vi, det är inte sån här brunsås som man köper på affären, utan vi hade faktiskt sån här såsbas liksom. Men det gör att den blir väldigt krämig och god. Det är inte så blaskig som jag tycker annars brukar bli. Vilket gör att man har såsen för sig och korven för sig. Dagens tips. Jag tycker det funkar jättebra. Då får man liksom en krämig gryta istället för det här slafset liksom som ligger runt. Annars gillar jag ju slafs, det vet ni. Ja. Kakorna är i alla fall i ugnen också. Det är en minut kvar. Nu är det läge att kolla snart. Vart de så bra som jag hoppades på, eller? Vi får se. Dags för smaktest. Jättegoda. Verkligen jättegoda. En nia kanske. Men. Ska mixtra lite mer med receptet. De var kanske inte så fina som jag önskar mig. Jag vill ha dem mer. Alltså mindre men tjockare. Kanske den här storleken. Om du ser. Svårt att se. Men lite bulligare, så jag ska mixtra lite till. Smaken sagt jättegoda, men ja, måste göra någonting för att få till bättre form på kakorna helt enkelt. Nu kommer vi vidare från kakor idag och vi ska snart äta middag. Familjen är på väg hem och det blir ett middagsbreak och sen ska jag iväg och jobba igen. Hej! Hittar den här ute. Jaså? Jaha. Har det gått bra? Nej, Moses! Slicka alltid på mig! Vi har varit iväg och handlat lite grann. De hade ju bladet på ICA, glass. Så här 8-pack för 25 kronor. Tyvärr var den slut för tillfället. Så det blev ingen glass. Däremot så gick vi en runda och kollade och gjorde lite fynd. Rökig räkröra, halva priset. Kalkonbacon och kycklingbacon, halva priset. Och där fanns det ganska mycket, så att i frysen ligger det en hel del sånt nu. Så vi ska ta och... Törs du inte säga mycket? Men... Nej, jag törs inte säga en mycket. En hel del. En hel del. Jag köpte allt som fanns liksom. Nej, men det var ganska många förpackningar. Jättesmart, tänkte jag, att handla på det sättet. För att då har ju vi det nu. Och så hittar man något annat en annan dag. Då kan man köpa det som är på bra pris då. Jag håller också på att provsmaka något som jag aldrig någonsin skulle ha köpt annars. Det är Fisherman's Friend med smak av choklad, mint och apelsin. Får du smaka mina kakorna? Nej, men nu kan jag inte äta en sån när jag har det här i munnen. Men spotta ut. Nej, men det här tar ju över all smak. Nej, men jag får inte mina kakor ner. Jag smakar gärna en kaka sen. Vad har du? Vad har vi i den här kakan då? Det är hemligt. Okay, nej, det är allt möjligt. Det är ju choklad i alla fall i den. Choklad. Choklad, menar hon då när hon säger choklad. Ja, nu ska det inte vara sån. Men i den här familjen så blir Linda lite pikad för sitt uttal av... Som säger att jag inte kan säga choklad. Choklad. Jag säger ju det. Ja, precis. Hon säger ju choklad. Mm. Varje gång jag råkar säga det här ordet på scen
Så börjar hela familjen i kör och härmar mig. Ja, på en lite överdriven danska. Som jag ändå tycker att det låter som. Mm. Mm. Men du kan ju få smaka min. Ah! Chokoladekägel. Mm. Ja, vad kan det? Chokoladekägel. Mm. Mm. Mm, det kan jag. Ah. En annan sak vi ska prova. Erik, vill du smaka en? Ja, det kan. Erik, du är ju proffs på provsmak. Kom. Han kan få en hel. Du ska bara smaka en bit. Ja. Kom, Erik. Ja, det ser han. Ja, bort. Ja. Vill du smaka en kaka? Ja. Det där är kaka. Mm. Gick den att äta? Ja. Får jag äta mig jättegod? Ja, jättegod. Säg att den var, ursäkta, om du inte skulle tycka att den var god så skulle du kunna få smaka det här. Inte heller någonting som man någonsin skulle ha köpt. Det kan så uppfattas att försöka köpa Erik nu. Vad är det, snälla? Okej. Okay. Killa mig. Ja. Men vad var det där? Det här tog vi själv på. Precis. Cheeseballs med smak av cheddar och... Päron slush. Alltså vad är det här för någonting? Alltså jag har hört att det inte är bra recensioner på den mer. Ja, det måste vi ha på en gång. Jag tycker att vi köpte i... Vad var det? Ja, vi köpte i... Nej men nej, vi köpte i Norge. Vad var det? Det var smak av choklad och apelsin på chips. Minns jag. Det funkade, men det var inte som att köpa den. Ja. Smaka. Små den här mot fem brukar va? Smakar ju... Luktar ju... Piglin. Ja. Alltså det funkar ju, men det var lite fel, men det funkar. De luktar mycket här och de smakar helt okej ändå. Ja, jag vet inte. Det är, vi kommer nog. Vi lär nog skilja oss om det här, det tror jag nog. Mm. Ja, limited edition är det här, så att vi vet inte om ni vill få tag på dem, så vet jag inte vart och hur de är, men vi kan ju prova. Hur var kommer fram till mer? Vad skulle du säga? Ja, är det den något? Ska dra upp till första. Nej. Det han kanske kan få smaka ett bättre om man vill. Dra till Göteborgs skämt. Nej, men skit i. Nej. Ja. Nej, nu ser jag med någonting om pärren splittrar. Nu är det där kan inte jag förut. Eller? Ja. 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 Precis, och det där skämtet har säkert du också hört, eller hur? Alltså jag hörde aldrig hur goda mina kakor va? Ja. Otroligt goda. De var väldigt god. Men, men. Nej, smaken var superfantastisk. Men har du inte tänkt att de ska vara mer bulliga? Jo, jag har pratat med det här redan. Ja, okay. Med det här, om det här. Med det här. Ja, ja okej, okay, du har gjort det. De ska vara mindre, så jag måste redigera recept. Redigera receptet, ja. Jag tror det. Med plats för alla. Alltså, jag tyckte de var god. Det är 9. Ja, de är jättegod. Men de skulle vara lite mer... Hålla ihop. Alltså, eller? Ja. Ja. Alltså, ja. Jag tycker att smaken var 9. Men modellen kanske bara var en 5. Mm. Funkar som en plattkaka, men den ska inte vara en plattkaka. Nej. Nej. Bra. Ja. Vi ska gå vidare. Så efter att den här... Man kommer liksom av sig lite grann. Alltså. Lite. Med en göteborgare i rummet. Mm, det är alltid så. Vi ska äta... Vad ska vi äta för kvällsfika? Vi har snart stått där och äta kvällsfika, så vi behöver ingenting alls mer. Mm. Vi ska göra, eller vi ska in med ciabatta i ugnen. Ciabatta, och så ska jag steka på baconet och i med det där. Så ska vi gå ut till växthuset och se om vi kan hämta några tomater. Och jag tänkte att ni ska få följa med dit och se hur det egentligen ser ut där. Jag har ju visat tidigare lite grann här och kanske också pratat om det. När man går ut hårt på våren och tänker att det här blir bra, det är roligt och det är fantastiskt. Mitt i sommaren någonstans så bara, och just det, växthuset är lite bortglömt och det är inte lika kul längre. Och slutet på augusti så bara, lever ens någonting här inne? Så, jag vet inte, jag tror vi är många som lider av det här, att man tappar gnistan för sina odlingar så här mot slutet av sommaren. Och här kan vi ju då se att det kanske... det ser inte skitkul ut va? Men det lever ju ändå någonting fortfarande. Kolla här.
vi har någon form av paprika. Och det är både lila och röda på den här. Det är lite coolt. Sen är det mer på vad hemskt det här. Är en form av gurka. Fast den är bollformad. Vi har här då det jag skulle hämta. Tomater. Det ser ändå ut som det är okej skörd. Det här har vi varit plockat ganska mycket innan också. Och tomaten är det som har funkat bäst i år. Jag har en ny dag. Det är tisdag. Jag var tvungen att fundera. Jag har jobbat på ICA på förmiddagen. Och nu är jag hemma igen. Och ska göra ordning husvagnen. Vi ska nämligen besikta den idag. Så att det är läge att kolla av hur den ser ut. Nu är det så att den ser liksom ut som den gör. Jag kan inte göra så himla mycket. Men jag ska gå ut i husvagnen och säkra grejer. Jag vet inte liksom inte vad finns där ute. Står det lösa saker. Stänga dörrar. Plocka ner om det är saker som står på bordet och sådär. Så att när han slutar. Så han slutar om en timme ungefär. Så när han kommer kan han bara koppla på. För då har vi 15 minuter på oss. Att koppla på den och dra den härifrån. Och den står lite dumt till. För den är ju väldigt nära det här stora diket som vi har. Så vi måste trixa lite grann för att komma ut. Därför ska den vara så redo som den kan när han kommer från jobbet. Han kommer behöva gå lite tidigare för att hinna det här nämligen. Så då gick jag tidigare. Så jag suttit med kontorsjobb sen jag kom hem från jobbet i morse. Vi åkte vid 20:05 i morse båda två. Men jag slutade lite tidigare. Vi har ju inte använt husvagnen i sommar. Jättekonstigt, men så är det. Som åkte runt med bilen. Och sen har vi inga madrasser här inne. Eftersom de madrasserna har vi haft. Eller har vi i bilen också. Så att jag skulle egentligen bara. Ja, vi har bäddmadrasser här. Jag lägger dit dem så ser det lite vett ut. Jag vet att de går mitt in i husvagnen. Eller? Jag vet inte. Men jag ska bara ta reda på det. Så lite grejer på bordet där. Lägga de här i sängen och sen så får det vara som det är helt enkelt. Det är inte så mycket jag kan göra åt det. En besiktning är ju liksom inte en koll på själva inredningen utan mer en koll på vad ska man säga, hur husvagnen funkar ute i trafiken. Man kollar väl bromsar och den här grejen, inte om den är städad. Ja, det var inte så mycket att göra. Jag har säkrat allting. Det vi skulle behöva göra är ju att städa den liksom om vi ska åka iväg.
Men det ska vi inte nu, vad jag vet. Så att vi låter den vara så här och hoppas på att den går igenom besiktningen helt enkelt. Då är vi hemma igen och besiktningen är klar. Tyvärr måste vi tillbaka igen för att det var en skruv som var lös. Och då är det ju inte så enkelt att man skruvar ihop skruven, utan då måste man ju hem då skruva den och tillbaka igen. Så att så får det bli. Men det var liksom inget större än så. Så att vi ska fixa det och åka tillbaka och bara göra, visa upp den. Förhoppningsvis kanske redan den här veckan. Men i och med det här så ska vi ta och tacka för att ni tittar på den här vloggen. Vi ska ta äta middag nu och sen har vi inte så stora planer. Klockan är ganska mycket, så att middag och sen chilla. Hoppas ni har gillat vloggen och vi syns igen på söndag, borde det bli. Helt dagavill känner jag. Ha det så bra.